Då är vi på banan. Varmt välkomna hit. Hopp och framsteg 2014. Mår ni bra? Känns det bra att vara här? Ni vet att när människor får frågan, om du fick 1 000 kronor som du får ge till vilken välgörenhetsorganisation som du vill, vad tror ni att de flesta svarar då? Såklart Barncancerfonden. Men vad gör egentligen Barncancerfonden med alla pengarna som de får in? Vad går det till? Nu har vi en stund här inne, en timme, där vi ska få lite information om just det. Vi ska få lite inspiration och lite pepp. Och sen så har ni möjlighet att gå ut i olika fokusrum för att fördjupa er och se vad forskningen egentligen leder till. Jag heter Anna Bellman och jag kommer vara med er under timmen. Per Leander är verksamhetschef på Barncancerfonden. Grattis till att ni är så populära. Tack. Känns det bra? Ja, men det känns fantastiskt. Och det är otroligt kul att se så många här ikväll, tycker jag. Det är helt fantastiskt. Och det är också ett stort ansvar, tänker jag, att det är så många som väljer er och som verkligen känner förtroende för er. Ja, men använder ni pengarna på rätt sätt som de ska gå till? Ja, men det hoppas jag, och det tror jag man kommer känna efter kvällen här också. För att över 70% av våra kronor som vi delar ut till våra ändamål går ju till forskningen, som är vår viktigaste bit. Och ikväll är en chans att få se vart tar pengarna vägen. Vi har ju en enorm lineup på otroliga kompetenta personer som ska stå i olika rummen och prata. Och min största frustration är att inte kloningen har kommit längre. Men där finns ju räddningen att man kan efterse på webben det man inte exakt, kan vara närvarande fysiskt. Exakt, för allt livesänds här idag. Mm. Och ni har en vision att utrota cancer, och ni är väldigt duktiga på att berätta om att ni gör framsteg. Att fler och fler barn faktiskt överlever cancern. När når ni visionen? Oj, det är... Törsar knappt. Det hoppas jag, och med tur och bra utveckling på medicinska sidan, att jag får uppleva innan jag ramlar. Tror jag tyvärr att det är den. Jag hoppas att mina barn får göra det, men jag tror tyvärr att man får. Men ni är det på spåren. Barncancer kommer att utrotas. Ja, Olle brukar säga det, bit by bit är liksom det man tar, så att säga. Och det tror jag, de tar vi små bit steg i taget. Och det är klart att tittar man 30 år i den här världen är inte en enorm fram, eller kort, långt. Och tittar man på de framstegen som skett sedan vi bildades för 30 år sedan, så är det ganska stora steg man har tagit på den resan. Så att det är klart, men det värsta är att de sista procenten blir jobbigare och jobbigare, och det är tuffare och tuffare. Så det krävs ju otroligt mycket jobb och otroligt mycket resurser för att kunna lyckas med den visionen. Och det jobbar vi ju väldigt hårt med för att uppnå. Tack för att vi får vara här idag och få veta mer. Tack Per. Nu ska vi få träffa Olle Björk och få veta lite mer om vad är det egentligen som krävs för att uppnå visionen. Mycket görs, väldigt mycket mer behöver göras. Jag har jobbat över 30 år som läkare inom barnonkologi. Ordförande i Barncancerfonden. Nej. Generaldirektör heter det. Men det går bra. Ungefär som... samma sak. Ja, det är ungefär. Ge honom en varm applåd. Mm. Tack så mycket. Jag har den fantastiska uppgiften nu att på 15 minuter, knappt 15 minuter, tala om för er vad barncancer är och vad som har hänt och vad som ska göras i framtiden. Så nu börjar vi. Får vi första bilden? Får man det? Det gjorde jag fel. Nej, det gjorde jag rätt. Så. Nej, nu gjorde jag fel. Så. Härligt. Nu är vi på banan. Den här första bilden, den kommer alldeles från ett världskongress i barncancer som var alldeles för några veckor sedan. Och det här ger man ut i den mindre ekonomiskt privilegierade världen för att ta om vilka får barncancer. För ett av de stora problemen idag, det är ju att vi kan aldrig säga vem kommer att få en cancer i ungdomen eller i barndomen. Vi vet oss vuxna att det finns cancrar som vi själva bidrar till. Men så är det ju inte hos barn. Och vi kan inte säga att vi kan ha någonting som förebygger. Och den här bilden vill visa uppifrån vänster där någon som är hängig och ledsen. Och någon som magrar väldigt mycket. Någon som har en pupill som är vit och har en tumör i ögat. Och någon som har väldigt ont i huvudet och någon som har väldigt ont i benet. Och så vidare. Som uppmärksamhetssignaler. Men ändå är det svårt att säga vem kommer att få. Och tittar vi på verkligheten hur den ser ut, så är det faktiskt så att 80% av all sjukvård går till kroniska sjukdomar. 90% av alla som dör i Sverige gör det på grund av att de har en kronisk sjukdom.
Det här är inte så märkvärdigt, men det som är märkvärdigt, det är att 20% av de som har kroniska sjukdomar är under 20 år. Och jag kan påstå att vissa cancerformer hos barn kan man faktiskt påstå är idag kroniska sjukdomar. Hur kan då en barncancer börja? Det är en fråga som jag ofta får. Hur vet man? Mitt barn har varit sjukt så länge, haft feber så ofta. Kan det vara cancer? Och självklart så är det väldigt svårt att säga precis, men jag ska visa några bilder på hur det kan börja. Den här lilla killen eller tjejen har en väldigt stor mage. Och den upptäcker ofta föräldrarna. Det här är en njurtumör hos ett barn. Och det ser ju inte riktigt normalt ut. Och sen ska man trycka igen. Och det hjälper inte. Det är väl rätt kul där. Kan du trycka kan jag prata. Och nästa bild ska vi också försöka se hur en sån här åkomma kan se ut. Nu ska jag visa er lite röntgenbilder också för att göra er riktigt insatta i det här. Men ni kan se på det här barnet att något fel är det om man tittar ordentligt. Barnet har för många blodkärl på buken. Det ser ni allihopa. Men vad är skälet då? Jo, naturligtvis att det finns en tumör uppe i bröstkorgen som stoppar blodflödet i de vanliga vägarna in till hjärtat. Så då det lilla barnet utbildar nya vägar för att få in blod till hjärtat. Och då kan det se ut på det här viset. Ja, den tredje stora gruppen som vi har, det är ju hjärntumörer. Hjärntumörer är ju ett besvärlig sak för barn. Det förekommer i alla åldrar. Och det är ju så med hjärntumörer att det ofta ger ett problem efter sjukdomen. På grund av sjukdomen och på grund av behandlingen. Det är aldrig bra att få en skada i hjärnan. De här bilderna visar ju hjärnan genomsnitt så här. Och då ser ni att i bakre delen av hjärnan, det där vita, en hjärntumör. Och ni ser också på den här bilden att det där lite ljusare där, det är en tumör. Och det här utgör ju nästan 28% av barnen som får en tumör i barnåldern har någon form av hjärntumör. Om man då tittar över, vad är det för sjukdomar barnen får? Och då är det ganska intressant att se att det finns sjukdomar som finns i den riktigt lilla åldern. Om vi går upp till 5-6 år och den där stora toppen där, det är barn med leukemi. Då är man 3-4 år gammal när man får leukemi. Sen går det neråt och så blir det väldigt mycket mindre. Och vi ser att det finns sjukdomar som till exempel den där som är en tumör i ögat. Ja, den finns ju där och sen så ser vi att det finns nästan ingenting här. Och den här sjukdomen, neuroblastom som sitter i nervsystemet utanför hjärnan, ser vi också att det är de små barnen som har den sjukdomen och försvinner det nästan helt och hållet. Det som skiljer sig, då kan man se att det finns en mängd småbarnssjukdomar. Småbarnscancer skulle jag vilja säga. Men det gäller inte den här röda kurvan, nämligen hjärntumörer. CNS står för centrala nervsystemet. Det är ungefär lika mycket barn i alla åldrar som insjuknar i någon form av hjärntumör. Sen är det lite olika sorter i olika åldersgrupper. Men då ser vi att det finns en småbarnsgrupp. Men det finns också en annan grupp som är väldigt viktig. Nämligen den här gruppen. De tumörer som inte finns här borta. Och som kommer när man kommer upp över 7 års ålder och upp mot puberteten. Ja, då är det andra sorters tumörer. Till exempel
tumören som sitter i skelettet, i benstommen, där de kommer runt pubertetsåldern. Så då har vi både småbarnstumörer och storbarnstumörer. Med lite olika krav, inte bara på behandlingar utan också krav på hur man ska omhänderta de här barnen, hur de här barnen ska vårdas. Man ska ju både vårda det lilla barnet och det stora barnet. Ett barn med cancer kan ju väga 1 kilo men kan ju också väga 100 kilo. Så att allt detta ska ju det vården ta hand om, det vill säga alla sjuksystrar som har hand om vårdandet av barnet och se till att rätt medicin kommer på rätt plats och mycket annat. Nu skulle vi vilja, som någon sa, att vi skulle ha iväg all cancer, utrota barncancer. Det är klart att det är en bra vision. Men jag har alltid sagt att det är nog svårt att få de där stora stegen. Många frågar mig, när skedde det stora steget? För vi alla vet ju att det är en bättre prognos idag än vad det var för 30 år sedan. Men cancer will go away one piece at a time. Jag tror att det är rätt. Och tittar vi då på hur det har gått för barn med cancer. Den är lite lustig den här maskinen. Så kan vi titta på den här kurvan. Här har vi från 1955 och här har vi 2010. Och här kan man faktiskt säga att det har skett nästan som ett jättesteg upp. Tittar vi här nere och ser vad är prognosen här borta och gör någon sorts medelvärde där. Ja, då är väl det 10% ungefär som överlever där på 1955. Och 10% är det? Jo, det är lika med 90% död. Tittar vi där uppe och gör något sorts medelvärde där uppe, ja då hamnar vi ungefär på 80% överlevnad. Och detta har ju skett under en ganska kort period. Jag vill ju påstå, inte bara för att jag är generalsekreterare för Barncancerfonden, men jag vill påstå att den här skulle inte kunna ske utan den insats som Barncancerfonden har gjort. Både vad det gäller forskning, utveckling och omhändertagande och vård av barnen. Allt detta tillsammans som Barncancerfonden arbetar för. Vad har vi idag? Jo, vi har strålning, cytostatika, operation. Det är de metoderna som vi har. Men till framtiden så har vi också det jag kallar för klinisk forskning. Den patientnära, barnnära forskningen och den cellbiologiska forskningen. Vad har det lett till då? Här kommer bara halva bilden med, men ni får nöja med halva bilden. Jag tänkte visa vad strålning var. Och strålning är ju ett som vi tyvärr måste använda vid hjärntumörer. Strålning är olämpligt för barn därför att barnet växer och utvecklas. Och strålning hämmar både tillväxt och utveckling. Så att det ska vi försöka få mindre av. Och genom att utveckla strålningen och genom att utveckla medicinerna. Cytostatika, ja det är ju det som vi har. Som somliga kallar för cellgift. Jag tycker inte om att man kan kalla det för cellgift. Jag tycker inte om att vi förgiftar någon. Utan vi behandlar ju faktiskt någon. Och det gör vi med cytostatika. Och det har ju varit en enorm framgång med cytostatika. Men frågan är, har vi nu nått lite grann av gränsen för vad vi kan uppnå med den sortens mediciner vi har idag? Vi pratar om att vi är 80%. Ja, att komma upp i 90%, det är både svårare och dyrare än vad det har varit hittills. Men vi har också cellbiologi, och då visar jag den här bilden först. Av alla sjukdomar som finns, det här alla i barnaåldern, så utgör leukemierna 30%. Men titta närmare, om man nu går in i cellbiologin och tittar, ja, då
ser vi att så här ser leukemierna ut. Nämligen en hel massa olika sorters genetiska förändringar i själva leukemicellen. Så den behandlingen vi ger idag, det kanske inte hjälper mot alltihopa det här. Kanske vi ska ha en sorts behandling för var och en av dessa smågrupper som man upptäcker genom den cellbiologiska forskningen. Det kommer att göra livet betydligt svårare för alla som är inblandade i behandlingen av cancer. Det som vi har utmaningar idag, det som jag har först där uppe, nämligen att en sorts cancer visar sig vara flera olika sorter när vi har lärt oss att titta inuti cancercellen. Fler smågrupper behöver nya behandlingar. Ovanliga tumörsorter fordrar mer av internationellt arbete för att vi ska kunna få ihop och förstå. Vårt barncancerregister bygger väldigt mycket. Vi bygger väldigt mycket behandlingen på vårt barncancerregister. Utvidgade register kommer bli dyrare och nödvändiga för att kunna fortsätta. Nya biologiska behandlingar, nya sorter mediciner fordrar också att vi gör biobanker, tar tillvara tumörmaterial för framtida studier. Och som jag sa nyss, nuvarande behandlingar närmar sig gränsen där det inte finns förbättringar att göra. Och tyvärr, onödiga internationella bestämmelser försvårar faktiskt samarbetet. Verkar ju helt knäppt, men så är det. Och sen är det naturligtvis så att barncancer inte är en lika stor grupp som vuxencancer och har därför ett mindre kommersiellt intresse. Och sist men inte minst tycker jag att vissa myndigheter har svårt att hänga med och förstå vad som händer inom barncancerområdet och vad som barnen behöver för den fortsatta behandlingen efter. Och nu kommer jag till sista bilderna. Glöm inte att ändå 20% avlider. Någonstans så går sjukdomen så och någonstans är möjligheterna till bot så. Det finns alltså en brytpunkt för dem. Och vad säger man då till barnen? Och då vill jag visa en bild som jag har levt efter när man ska informera. Att lyssna är inte bara att höra på. Att lyssna är att höra det som inte sägs. Att lyssna är inte alltid att svara. Att lyssna är inte bara vara där utan vara närvarande. Att lyssna är inte alltid att finna en lösning. Lyssnar man så kan man informera. Tack så mycket. Ett otroligt viktigt arbete.